skrivs som megabyte. Så den här är ju 9 multiplicerat 10 upphöjt till 6 byte. Och 10 upphöjt till 6 är ju redan mega. Så 9 megabyte. Okej. Okay. Då har vi den här då. Det är mindre än miljon. Så har vi 0,8 multiplicerat 10 upphöjt till 6. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 byte. Då är det 10 upphöjt till 6 är mega, så 0,8 megabyte. Och här har vi 7,3 multiplicerat 10 upphöjt till 3. Och sen kilo betyder 10 upphöjt till 3 också. Byte då. Så har vi 7,3 multiplicerat 10 upphöjt till 6 byte. Så har vi 7,3 megabyte. Giga. Här ju betyder miljard. Så har vi 4 multiplicerat 10 upphöjt till 9 byte. Det betyder vi har 4 multiplicerat 1000 multiplicerat 10. Skriver i faktorform först. 10 upphöjt till 3 multiplicerat 10 upphöjt till 6 byte. Så har vi 4 multiplicerat 10 upphöjt till 3 megabyte. Då har vi 4000 megabyte. Tera betyder om gig är miljard och det här med så är biljon. Så har vi 5,5 multiplicerat 10 upphöjt till 12 byte. Så har vi 5,5 multiplicerat 10 upphöjt till 6 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 byte. Så har vi 5,5 multiplicerat 10 upphöjt till 6 megabyte. Utan grundpotensform så har vi 5,500,000 megabyte. Och här är gigabyte igen, så har vi 8 multiplicerat 10 upphöjt till 5 multiplicerat 10 upphöjt till 9 byte. Så har vi 8 multiplicerat 10 upphöjt till 6. Och vi gör en och en. 5 först. Multiplicerat 10 multiplicerat 10 upphöjt till 8 byte. Så har vi 8 multiplicerat 10 upphöjt till 8. Multiplicerat 10 upphöjt till 6 byte. Så har vi 8 multiplicerat 10 upphöjt till 8 megabyte. Eller 800 miljoner då. Ett, två, tre, sex, sju, åtta, ja. Megabyte.